verre fire anstående slapp framåt. Gammal nu ju ofta uttålen och alltid samgången vill förlöjte och det gång för sent. Men tar vi så höra rötter ur anstående så blir man nästan höjder hjärta och glädje för samgångna. Vi gör var det stök och sambyggvande pör vid böttnon som fick touche från flöjre i anstående och det var i samband med atlaringarlåna. Och spårna det var sett vi om det var att gå nog föräldrar. Det åbenbart det att vara gifter som avgör om du gott förälder eller inte. Och i det flockar i anstående som mot samkynda gifter som vill ha mål ut till folkeakvåv. Och i morgen så det kladdnadrakten till muslimska kvinnor som kommer till vidtjärar. För mot vi kommer det pura grått. Jag vill inte häva det här förjar som anstående lägger upp till. Till att jag har borrat vi senaste dagarna att monor ska göras av föräldrar allt efter om det är gift eller inte. Monor ska också göras av folk imot till hvilken sexualitet de har. Och så ska också göras monor av folk allt efter hvilken åtrunad de har. Nyhetsstående är pura grøy. Megin parten av anstående lägger upp till att i förrjun skulle vi öll vera anten som jag kan ha läkne, Jens Arena eller jag kan ha skårrøym. De som vi gjør fra skulle ikke være gjennom føtter vi tar. Det er forbi lidlest og ansvåret samfunnet som leter fordommene man hever med øren være ta berande i lovgave arbeidene og løgtingene. Til flere måter å være familie på enn det som du selv har valgt. For det om man selv har forelsket seg en av hinnom kinnen, merker det ikke at det ikke ånder som forelsker seg i en av samme kinne. For det om til en sjølvor som kristen, så må ånder slippe undan å hava nekret trygg, eller hava æret trygg, og slippe ut undan henne. Ansretting av til undan. Vi vita betor og søvan øyer at hava lært oppen at større vant det ta nokkur få vi valgte skulle diktera hva det rødt trygg hva det rattor seksualiteter hva det rødt klæger og frisyra, hoaliter, politisk hoksan og så videre. Vi og imisk, men det som berande og gjerne folkarei at vi öll luika for lovene. Støk, gift, hinskjemt, samkjent, kristen, godløsninger og til muslimer. Monor kan ikke være av borgere. Og det ber ikke til at lovgjøve ut fra at han fordømmer som man selv hever om andre folk. Og i ørenleie så det mål som ikke mål til folkeakvåg. Mannarettende ikke mål som skulle sendes til folkeakvåg. Og tredje og seneste poenget kom vujare. Tjonabandsloven samtidigt, mål avgrøtt. Folk lengst for vujare, kom vujare, øysene tid ur anstående. Takk for det. Takk for det. Bjørn Samuelsen, Anna Wimmer Sintersva. Ja, takk for det. Hetta oppskåd i battla inn i nekv føver år om folkarei. Men det snur seg også en battla om at heka given rattende fra en samfunnsbølg. Til velleggen til dette malet snur seg om. Det snur seg med røyna at heka given rattende fra en samfunnsbølg. Ekvile samtidig som jeg sier støtter om at dette et mål som avgreit, og i halte det var ekvile odemokratisk å røyne akkurat vi har som mål noen at tvinga til utlefakka at vi vet at det sånn ekve undermål som vi jo samt om, som vi teker en avgjør om, og så er det her etter. Takk for det. Sonja Egansdotter Gjersva. Vi har hatt noen støyner i en folkareie morloda reie, men her hongur oløyselig sammen en minneloda verja. Og tog jo da mål som av en sånn sleie at det ikke mål som byggven til
folkeakvo. Det är inte folkrättlig mål. Det är helt inte mål till folkeakvo om vi skulle släppa välja den politiska flotten som vi kunde huxa och ytla om vi skulle släppa häva en tryck eller ånga tryck. Det är några mål som inte är mål till folkeakvo. Det är några rättande som öja och som är omissant. Tack för det. Tack för det. Bill Justinsen, just va? Tack för formar. Sonja Ekmansdotter nämnde att alla är lika för lån. Det är fullkomligt rätt. Det är ånga stän i näkrare lov skriva att samkänd inte har som rättande som ett land. Samkänd är omfattade av öllon lovon som är galtande i okra samfälla, av jön och fötter vi öll annor. Det var som rättande och skilt. Hvis det vet här, som Sonja Ekmansdotter säger, att det ser konservativa att det så rätt och vill något annat, så är man skrivet då i lov. Men det är inte det man vill. Men det som händer samgången gör, det är det att hon vill göra allt lika vid lov, och det här som från naturen är olika, och det ber inte till. Det är en ansrättning som kommer att ödelägga våra samfälla och våra framtid. Om vi attla göra det här lika som är olika vid lov. Tack för det. Sonja Ekmansdotter, just va? Nei, Bill Justinsen, vi er jo ikke alt lykka for låne, og vi har ikke alltid vært lykka for låne. Det passer snart sagt ikke det du sier der. Det er ikke rett. Så for en år så igjen, så hadde du samtidig ikke mulig å giftast. Det har det i det. Det har det i det. Og det er noe vi... Sonja Ekmansdotter var det jo bare hånd, just va? Och det är ju framvis några vi-skifte som manglar i för att vara lika vid låne. Men målet om tjänabandslåna visste pura grått att allt var inte lika för låne. Tror jag att de flesta kunde giftas vid tog som de hade hot till, men inte allt. Det är pura, alltså, det är inte en orsak till att sitta och stanna och trätas om fakta. Det är akkurat det samma som att han sitter tröjt och tänker för att det lagt in. Det är inte grund till att för att trätas om att det är lån. Det är inte en orsak till att sitta i varmål emot till fakta. Det är fakta. Samtidigt förrjun har inte haft ett rättande som hinskind har haft. Ingen orsak att sitta spårna till det är fakta. Tack för det. Så får du igen.